Nu ska jag prata om exponentialfunktioner och exponentialekvationer. Den allmänna formen för en exponentialfunktion är y är lika med c gånger a upphöjt till x. C och a är konstanter och a måste vara större än 0. Vi har alltså inga negativa värden för den här. C brukar man kalla för startvärde, eller värdet vi har från början. Och A är förändringsfaktor. Så det här handlar alltså om procentproblem. Till exempel när vi har ränta på en bank eller om någonting ökar med en viss procent varje år. Vi börjar med det här exemplet, exempel 1. På en ort bodde 3000 personer år 2000. Varje år ökar befolkningen med 1,2% per år. Hur många bor på orten i år, år 2013? Då har vi vår allmänna formel. Y är lika med C gånger A på ett x. Så stoppar vi in våra värden. C, startvärdet, är ju 3000. För det var 3000 från början. A, förändringsfaktorn, är 1,012. Därför att vi har ju 1,2% ökning plus 1,2% på 100% i decimalform. Och x är tiden, alltså 13, eftersom det har gått 13 år. Då kommer det se ut så här. Y är lika med 3000 gånger 1,012 upphöjt till 13. Och så slår man det på en miniräknare. Då får vi ut att y är ungefär lika med 3503 personer. Så ungefär 3503 personer borde bo på den här orten år 2013. Det finns en skillnad mellan en potensekvation och en exponentialekvation. En potensekvation, den har y är lika med c gånger x upphöjt till a. Men en exponentialekvation har y är lika med c gånger a upphöjt till x. Skillnaden ligger alltså i den här sista biten, där vi har x upphöjt till a eller a upphöjt till x. För potensekvationen så är tiden a fast. Det är ett bestämt värde. Medan procentsatsen x är det som ändras. Medan för en exponentialekvation är det procentsatsen a som är fast och tiden x som är variabeln. Om vi tar ett annat exempel. Vad blir den genomsnittliga årliga procentuella ändringen om befolkningen i en stad ökar från 250 000 personer till 300 000 personer på 7 år? Vi har fortfarande y är lika med c gånger a upphöjt till x. Men nu vet vi slutvärdet y. Vi vet ju att det ska bli 300 000 till slut. Vi vet startvärdet, 250 000. Och så vet vi hur länge, men vi vet inte a-procenten. Då stoppar vi in det i våra allmänna former. Då har vi y, vi har c, a upphöjt till x. 300 000 är lika med 250 000 gånger a upphöjt till 7. Då, för att lösa den här så flyttar jag nu 250 000 till 300 000. Därför att jag vill få a själv. Då blir den nya ekvationen så här. Dela 300 000 på 250 000. Slår du ut det så får vi att a på 7 är lika med 1,2. Vi löser den här så flyttar vi ju 7 och gör en sjundedel. Så vi får a är lika med 1,2 upphöjt till en sjundedel. Och slår vi ut det så är det ungefär lika med 1,026. Det betyder att förändringsfaktorn är 1,026, vilket betyder att den årliga ökningen är 2,6%. Sista exemplet ser ut så här. Hur lång tid tar det för en bakteriekultur att fördubblas om den växer med 15% per timme? Om vi antar att det var 1000 bakterier från början, så vet vi då att på slutet ska det vara 2000, för det ska ju fördubblas.
Då får vi fortfarande y är lika med c gånger a upphöjt x. Där vårt y, slutvärdet, är 2000. Där vårt c, startvärdet, är 1000. Och vi vet procentsatsen, 1,15. Däremot vet vi inte x, hur många timmar det här kommer ta. Vi har inte lärt oss hur man löser en sån här. Hur löser vi en ekvation med upphöjt till x? Jo, vi löser den grafiskt. Än så länge kan vi inte lösa den med någon annan metod. Det gör man genom att rita två linjer. Y är lika med 2000 som den ena. Och y är lika med 1000 gånger 1,15 upphöjt till x som den andra. Alltså vänster och höger led var för sig. Och så hittar vi skärningspunkten mellan de här två. Det ska vi göra med hjälp av GeoGebra. Vi hade alltså våra linjer y är lika med 2000 och y är lika med 1000 gånger 1,15, och kom ihåg att skriva punkt istället för komma, upphöjt till x. De där två syns ju givetvis inte nu, därför att det här är ju så inzoomat om man jämför med våra värden. Så då zoomar vi ut tills vi hittar de här. Där kommer den ena. Och där har vi den andra. Där. Men det här är ju inte så lätt att läsa av. Då zoomar vi in lite till. Just på den här punkten. Nu börjar ju skärningen dyka upp. Och vill vi veta exakt var den här skärningen befinner sig, går vi upp till ny punkt. Och väljer verktyget skärning mellan två objekt. För musen över skärningen. Tills båda linjerna blir feta. Nu ser jag första och andra. Och klickar där. Och låter GeoGebra räkna ut åt oss. Där har vi nu punkten. A är lika med 4,96 2000. Den är alltså x-värdet 4,96 och y-värdet 2000. Det betyder att det tar 4,96 timmar. Eller ungefär 5 timmar. För det här att fördubblas med den hastigheten. Så rita linjerna, markera skärningspunkten, hitta x-värdet.